Hej allihopa! Den här videon är till för dig som håller på att lösa en Rubiks kub 3x3 men har kört fast. Och varför man kör fast kan bero på lite olika saker. Och i den här videon kommer jag då att gå igenom de 4 vanligaste problemen eller anledningarna till att man kör fast. Om det är så att det här inte hjälper dig och du har något helt annat problem så får du jättegärna skriva en kommentar nedan, så ska jag försöka svara på allt jag kan. Okej. Då kör vi igång med det första problemet. Okej, så det här fallet är för dig som kör fast på det absolut sista steget i nybörjarguiden som vi lär ut här på Kubos. Så det du ska ha gjort nu är att du har löst precis allt utom de här sista hörnbitarna då. Hörnbitarna ska också vara på rätt plats, och att de är på rätt plats ser du genom att den här har samma färger som intilliggande centerbitarna. Så den här har gul, blå, orange, och här ser vi gul, blå, orange. Så den här är på rätt plats, men den ska bara vrida på sig i samma position. Den här är det exakt samma sak med. Vi ser den har orange, grön och gul, och så har vi orange, grön och gul. Så den är på korrekt plats. Den här har gul, röd och grön, och här ser vi gul, röd och grön. Så bitarna är på rätt plats. Den här är också på rätt plats. Det ser man ju hur tydligt som helst eftersom den är vriden åt rätt håll också. Och om det här du brukar köra fast så gör du troligtvis algoritmen. Och sen när du är klar så är det blandat så här på undersidan. Och jag ska förklara varför det blir så. Okej, så vi börjar att göra algoritmen. Och den ser ut så här. Right motsols, down motsols, right och down. Och den här ska vi repetera tills det gula klistermärket pekar uppåt. I det här fallet så måste jag göra det en gång till, för det här är inte löst. Så vi gör det igen. Right motsols, down motsols, right. Och sen ska vi göra down. Och det är det här det vanliga misstaget är. Det man gör är att man ser att det här klistermärket blir löst, så man byter till nästa utan att göra det här sista down-draget. Så se bara till att du gör det och sen gå vidare till nästa bit. Och det kommer troligtvis att lösa ditt problem. Det är jättevanligt att man som nybörjare gör det misstaget. Och ja, då brukar det se ut ungefär så här på undersidan när man är klar. Men vi fortsätter alltså, så vi gör samma algoritm. Och så gör vi det sista draget. Och nu gör vi den igen. Och nu när vi ser att det blir löst här så avslutar vi fortfarande algoritmen. Så. Och sen kan vi gå vidare till nästa bit. Och så fortsätter vi så. Och du gör ju på exakt samma sätt för alla dina bitar på toppen. Och nu när den sista är löst så ska det vara löst på undersidan också. Och vi behöver bara vrida till det översta lagret. Så, det var problem nummer 1. Okej, så om det är så att du följde exakt vad jag gjorde och du ser till att du gör alla 4 drag men det blir ändå inte löst i slutet, då kan jag förstå att du känner dig frustrerad. Och anledningen till det i så fall, om du gör helt rätt och det ändå inte blir löst, då betyder det att din kub är olöslig. Så jag ska demonstrera det här och hur man löser det. Så vi ser här att vi har i princip samma fall här. Så de här 3, de är på rätt plats och de ska bara vridas rätt. Så vi börjar köra algoritmen. Exakt samma algoritm. Och så gör vi det sista draget. Så går vi vidare till nästa. Så gör vi samma sak här. Och så gör vi det sista draget. Och sen går vi till den här. Och så gör vi samma sak här. Och nu ser vi att det är löst här. Men det är blandat på undersidan. Och jag gjorde ju helt rätt. Så vad beror det på då? Jo, nu ska jag bara fortsätta att göra exakt samma algoritm här. Tills det blir löst på undersidan. För det kommer alltid att bli om man gör rätt. Så jag fortsätter att göra det. Nu ser vi att det är löst på undersidan. Jaha, vi har alltså bara en bit här på toppen som måste vrida på sig. Det här är faktiskt en helt omöjlig position för en Rubiks kub. Och anledningen till att det har blivit så här är att du har råkat av misstag vrida på ett hörn. Och det här kan hända ganska lätt på vissa speedcubes. Det beror på vilken speedcube du använder. Ofta äldre modeller så är det faktiskt väldigt lätt att bara vrida på ett hörn så här. Och om du vrider på bara ett hörn, precis som den här är, då är kuben alltså helt olöslig. Så det du måste göra för att lösa det är att bara ta tag runt hörnet och vrida till.
Och ja, egentligen är det allt. För dig så kan det vara så att det är lite svårt att veta vilken av dem som du behöver vrida på. Egentligen är det här ganska okomplicerat. Om du har gjort alla steg utom det sista steget, så att alla de här är på rätt plats, då kan du bara ta och vrida till dem så här. Och nu är kuben löst. Och ifrån löst position så går den alltid att lösa. Jag lovar dig, garanterat, kuben går alltid att lösa ifrån löst position. Hur jag än blandar om den så kommer den gå att lösa. Det enda som gör den olöslig är att om du vrider en bit så här, eller till exempel tar ut en bit och stoppar in den åt fel håll. Om det är så att du har en kub där du knappt kan vrida på de här för att det sitter så hårt och du kanske inte vågar ta i för att du är rädd att ta sönder den eller så, då ska jag demonstrera här hur du gör det. Vi tar bara och gör samma algoritm. Och när den är rätt så avslutar vi det sista draget precis som vanligt. Går vidare till nästa. Och så har vi fixat den. Nu ser vi att det här blev löst och de där två var okej. Så då vet vi att det är någon av de här som är felet. Vi kan vrida till det här. Sådär. Så nu är det någon av de här som felet måste vara på. Och då gör vi bara så att jag fixar den ena. Samma algoritm. Inga konstigheter här. Och så går vi vidare till nästa bit här. Och så fortsätter vi. Och nu vet vi att det här inte kommer funka. För att vi har en bit som är vriden på. Och då fortsätter jag bara göra exakt samma algoritm här. Ända fram tills underlagret blir löst sådär. Och då har vi fått fram den sista biten. Så. Och då vet vi att det är den här som måste vridas på. Och om det inte är så att du kan vrida den med händerna, då får du göra så här. Du vrider det översta lagret 45 grader så här. Sen tar du tag i den här biten, kantbiten som ligger in till den biten. Och så vrider du den lite snett så här åt sidan. Och så drar du den mot dig. Så ska den komma ut. Det kan vara så att den sitter stenhårt. Jag ska demonstrera strax vad du gör då. Men nu bör du kunna vrida på den här ganska lätt. Så. Och sen behöver du bara stoppa tillbaka den här. Se till att du stoppar tillbaka den åt samma håll så kuben blir löst. Alltså inte så där, utan så här. Och du stoppar in den på samma sätt. Du tar den lite snett så. Och så försöker du vrida, men då trycker du in. Så du vrider och trycker. Det kan vara lite klurigt ibland, men du får nå in den. Om det är så att du har problem att få ut den där biten från första början, då måste du ta bort locket som sitter här på centerbiten. Och det kan också vara lite klurigt, men du tar nageln. Eller om det är svårt så tar du en kniv. Sådär. Och sen tar vi loss locket. Och här finner vi en skruv. Och då om du tar den här skruven och så tar du en skruvmejsel och skruvar upp den lite, då kommer det här bli alldeles löst. Och då kan du troligtvis ganska lätt bara vrida på en hörnbit så här. Eller så får du göra så, precis som jag gjorde nyss, att du tar ut en kantbit. Och det bör vara väldigt lätt om du har skruvat några varv på den. Ett tips är ju att du räknar hur många varv du skruvar för att skruva åt den lika hårt sen så att kuben blir stabil. För om du inte drar åt skruven igen så kommer kuben vara alldeles lös och det kan hända att bitar faller ut under lösning då. Och det är inte så bra. Okej, det var det. Nästa problem som man kan stöta på är inte lika vanligt, men det händer. Och det är när man har löst de två första lagren så här. Och jag började med vit i mitt fall. Och nu ska vi då göra det gula korset på ovansidan. Och om det är så att du har kört fast här så kan det ju bero på att du gör algoritmen fel helt enkelt. Men det kan också vara så att kuben är i en olöslig position. Och då måste vi först få reda på om kuben är i en olöslig position. Och först och främst vill jag nämna att kuben kan bara hamna i en olöslig position om du nu har plockat ut en kantbit och sedan stoppat in den igen åt fel håll. Så om du aldrig har plockat isär din kub förut så kommer du att kunna lösa de här kantbitarna. Men om du någon gång har plockat isär den eller om någon bit föll ut så kan det vara så att du har stoppat in den åt fel håll och då går den inte att lösa. Så om du aldrig har plockat isär den så kan du skippa den här delen helt. Men det kan vara så att du inte vet eller inte minns om den har plockats isär. Det är kanske någon annan som har gjort det någon gång. Och oroa dig inte, det finns ett sätt att ta reda på om den är olöslig eller inte. Och det är så att du måste kolla om den är i en omöjlig position. Och det gör vi genom att räkna antalet kantbitar här som är korrekt. Och med korrekt menar jag att gul pekar uppåt. Om det är så att du har 1, 2, 3 kantbitar som pekar uppåt, då är kuben i en olöslig position.
Samma sak om det bara är en kantbit som pekar uppåt, som vi har i fallet här. Den pekar uppåt och de här 3 gör inte det. Då vet vi att den är i en olöslig position. Men om det är så att du har 2 eller 4 kantbitar som är lösta, eller det sista fallet då om ingen kantbit är löst, då vet du att den är i en vanlig position och då kan du bara gå tillbaka till nybörjarguiden och följa den som vanligt. Men om du har 1 eller 3 kantbitar som är lösta, som i det här fallet, då måste vi ta och vända på en kantbit. Och det gör vi genom att vrida det här lagret, det översta lagret, 45 grader så. Ta tag i kantbiten, vrider det lite snett så här och drar mot mig. Så. Och sen vänder vi på biten helt enkelt så att den gula pekar uppåt. Och så stoppar vi tillbaka den på samma sätt fast tvärtom. Vrider lite grann och så trycker vi in mot kuben. Sådär. Och nu ser vi att vi har 2 kantbitar. Och efter det då kan du följa en av de normala fallen i nybörjarguiden. Så i det här fallet lägger den så att det pekar horisontellt. Och så gör jag algoritmen. Och så nu har vi löst det där korset. Om det är så för dig att det var jättesvårt att få ut den här kantbiten, så kan du backa tillbaka till den här tiden i videon där jag demonstrerade hur man kan göra det lite lättare för sig själv. Den fjärde och sista anledningen till varför man kör fast, som jag kommer gå igenom i den här videon, är kanske inte det roligaste att höra, men det är faktiskt väldigt vanligt att man helt enkelt bara gör någon vridning fel. Till exempel så kanske i guiden så säger de att du ska vrida på left medsols, men du råkar vrida motsols. Det kan vara ganska klurigt som en nybörjare och det är väldigt många drag, så det är lätt hänt att bara ett drag blir fel och då går den inte att lösa. Och nu har jag ju sagt i den här videon att en kub kan vara i en olöslig position. Men även om kuben är i en olöslig position så går det alltid att lösa de 2 första lagren. Så jag kan demonstrera här. Om jag tar ut och vänder på en kantbit så här, då är kuben garanterat i en olöslig position. Men vi kan ändå lösa de 2 första lagren. Det kommer bara att visa sig när jag ska göra det sista lagret. Så om du har kört fast på lager 1 eller 2, någon av de stegen, så beror det inte på att din kub är olöslig. Samma sak om vi vrider på en hörnbit så här. Nu går kuben fortfarande inte att lösa det. Det är 2 problem som måste fixas innan vi kan lösa den. Men jag kan ändå lösa de 2 sista lagren och jag gör en snabb demonstration här. Det här är ingen guide, jag ska bara visa att det går. Så vi löser det lite snabbt. Så här, vart är den sista biten? Där, så har jag gjort korset. Korset gick jättebra att lösa. Inga problem. Så då gör vi de 2 nästa lagren då. Sådär. Och då har vi löst 2 lager. Det gick hur bra som helst fast kuben i en olöslig position. Jag märker dock här på 3:e lagret att vi måste vända på en kantbit. Så jag tar och vänder på den. Sådär. Och så ska vi se. Jag ser att den hörnbiten måste vrida på sig. Så. Och nu kan jag lösa den som vanligt. Så, som ni ser där, jag behövde inte vrida eller vända på någon kant eller hörnbit förrän jag kom till sista lagret. Så har du kört fast på lager 1 eller 2 så går det alltid att lösa med hjälp av algoritmer. Så prova bara att följa nybörjarguiden igen tills du fixar det. Och stöter du på problem på det sista lagret som verkar omöjligt, så kan du referera tillbaka till den här videon. Eller bara helt enkelt försöka med algoritmerna igen tills du sätter det. Annars så vill jag bara säga stort lycka till. Har du kört fast någonstans ändå så får du gärna som sagt skriva en kommentar nedan, så ska jag svara och hjälpa så gott jag kan. Och det var allt jag hade idag. Tack så mycket för mig. Om du tyckte om videon så får du gärna gilla den och prenumerera för fler framtida kubrelaterade videor, så ses vi nästa gång. Hej!